Du berätta, alltså för, grattis måste jag säga först. Tack så hemskt mycket. Vad tänker du nu? Nej, men nu har jag ändå hunnit landa lite och så här andas normalt. Men det är bara så mycket kärlek just nu. Jag är så glad. Mm. Men hur kändes det när du stod på scen här då och liksom, det verkligen gällde och det var tv-sändning och allt det? Jag blev jättenervös först när jag gick ner och sen när jag stod där och inväntade att få börja, då var jag bara så här: okej, Victoria, andas och bara njut och ha kul. Och det var det precis det jag gjorde. Och jag fick så mycket kärlek i den här arenan så då, de gav mig så mycket. Mm. Och vi såg ett inslag där innan du gick upp på scen där du hyllade din pappa. Hur är det med resten av familjen? Är de också här? Ja, mamma och syster är här. Så att jag ska träffa dem här sen och det ska bli jättekul. Jag såg dem sitta där så jag kollade på dem när jag började på scen. Ja, de är inte besvikna då? De inte fick vara med i inslaget? Oh, gud, nej det är de inte. Mamma tycker nog det är ganska skönt. Pappa är glad att han får vara med lite. Ja, Malin tycker också det är ganska skönt. Ja, men vad bra då. Alla nöjda. Alla nöjda. Men du, vi har ju pratat tidigare i veckan om, du har ju berättat om din historia om i skolan, att du blev retad, att du höll hemligt att du sjöng och sådär. Ja, akta släp. Jag bara, folkrampar. Kändes det som att du liksom fick någon slags revansch nu när du stod på scenen och faktiskt gick till final? Nej gud, jag har inte tänkt så alls. Allt jag ville var att folk skulle tycka om låten. Och att jag gick till final betyder att de gjorde det. Och det är allt som jag tänker på. Okay. Ja men grattis i alla fall.